Jag ska beräkna 10 upphöjt till minus x om jag vet att logaritmen på det här okända talet x är lika med 0. För att lösa den här så måste jag börja att studera det här logaritmen av x är lika med 0. x är lika med 0. När jag slår lg eller när jag tar lg på något tal så tar jag fram exponenten till basen 10 som ger det här okända talet x, alltså x är det samma som 10 upphöjt till 0 och allting upphöjt till 0 är lika med 1. Så jag får fram här att det okända talet x är lika med 1. Och då kan jag ersätta xet där med en etta. Så jag får då 10 upphöjt till 1. Och 10 upphöjt till 1 är det samma som 1 genom det här talet 10 upphöjt till 1 och 10 upphöjt till är tio, tio, är 1 är 10. Så 1 genom 10 och 1 genom 10 är detsamma samma som 0,1. Så jag skulle skriva här då antingen så skriver jag en tiondel eller så skriver jag 0,1. Sådär.